bara vara säker på att det blir extra bra nästa termin. Jag behöver såklart inte den här terminen. Åh ja, visst, ja. Vad som är, passa dig, Melvin. Ursäkta mig. Jag skulle vilja ha en stor trappbord, tack. Nu, stick, okej? Stäng på grund av Ebola. Okej, en snabb koll bara så att vi verkligen är uppkopplade. Okej, är det ofarligt? Och nu några klassiska filmtabbar. Ursäkta, varför visar du det här? Kom igen, det där var skojigt. Jag menar, barnen gick rakt in i kratten. Ja, tråkigt. Vad finns det mer? Dator, skanna. Jag vågar knappt tro det. Vet du, jag väntade mig något mindre än normalt, men det här. Det här? Vad är det? Jag hittar det inte. Din ha-ha-skratt flabbelavanus. Du har ingen sån. Har inget sinne för humor. Som en stol eller en supermodell. Melvin, med din hjärna och min hjärna tillsammans kan vi äntligen rensa bort allt skratt en gång för alla. Torch och Harold vill alltså ha en superskurk. Jaha, är det så de vill ha det? Så ska det bli.